har vi Kristina Nilsson. Ska vi se om jag kan filma här uppifrån. Nästa hinderbredd är samma. Nästa kust som håller sig redo är Kristina Markvadsen. Det går så bra så. Det är så att när ni har massa musik på så får jag inte ha dem på YouTube. Ah. De tar ner dem för. Vad fan? Då får jag lägga på. Där finns den här fri musik att lägga på. Eller också får jag köra dem utan ljud. Det spelar ingen roll. Som ni sitter där och säger, det var en jävla skithäst. Skulle vi aldrig säga. Eller hur? Eller? Så är det ingen som hör det sen. Nu, ska vi se, nu börjar hon närma sig mål. Och här går hon in. Där gick.